Miksi siinä näkisi, että mä käyn ostamusvelmiä? Saatiin vähän tuolla yhdessä asiaa. Nice. Ja, jag känner igen det. Det finns i Göteborg också. Och Norrköping med. Tivoli. Det är som ska åka dit någon sommar. Vad heter Tivoli där borta? Ja, det är det. Borgbacken. Borgbacken? Borgbacken. Okej. Jag har faktiskt aldrig varit. Jag vill ha det också. Alltså, ni ska, du flyttar hemifrån och ni flyttar ihop? Ja. Jag kommer bara på Helsingfors universitet och sen ryska litteratur. Det låter härligt. Engelska som vi gör med. Det låter ju härligt. Ja. Jag har alltid velat flytta hemifrån. Ja, det är inte härligt. Är det här? Ja, det låter.